Har ni någonsin funderat på hur ni har det? Om ni tycker att ni har det helt okej? Eller om det är någonting mer ni vill ha? Någonting ni önskar er som gör så att ni får ett bättre och lyckligare liv i framtiden? Själv har jag funderat på det här ganska mycket. Jag har sett hur olika ungdomar och barn har det. Från rika och bortskämda barn till barn som arbetar hårt för att deras familjer ska klara sig bra. För 2 år sedan åkte jag till Kenya. Där bor min mormor och även andra släktingar. Och vi har en stuga i en stad som heter Mombasa. En dag åkte jag och min familj till stranden. Den stranden brukar oftast vara full av turister som sitter i solar och badar. Men också av gatubarn som försöker sälja blommor och jordnötter till turisterna för att få små ynka mynt hem till sina föräldrar. Den dagen var den dagen då jag mötte Aisha. Jag minns det som det var igår. Det var väldigt varmt. Det var en solig eftermiddag. Och Aisha stod där i mitten av stranden. Tittade oroligt runt omkring sig. Och när jag mötte hennes blick var rädsla det enda jag kunde se. Jag började undra, vem är hon? Har det hänt någonting? För hon såg inte ut som alla andra gatubarn där. Hon var mycket renare. Hade fina kläder på sig. Hade välkammat hår. Jag bestämde mig för att gå fram till henne och se efter om allting var okej. Hi, my name is Selma, sa jag till henne. What is your name? My name is Aisha, sa hon. Hon var så söt, hon var kanske 8. Where is your mom and dad? Frågade jag henne. Sedan kollade hon mig i ögonen, ryckte på axlarna och sa, I don't know. Senare fick jag veta att hon hade kommit bort från sina föräldrar när hon lekte med andra barn. Vi hjälpte henne och letade efter sina föräldrar. Och så småningom hittade vi dem. Och oj, vad lite de såg ut när de äntligen såg henne. Jag minns. Pappan sprang till henne. Lyfte upp henne. Kramade om henne. Väldigt hårt och väldigt länge. Mamman var nästan gråtfärdig. De stod där och kramades väldigt länge. Och sedan kramade de mig också. Jag blev förvånad. Varför tar de allt det här så stort? Jag menar, de betedde sig som hon hade varit borta i 20 år. Fastän hon bara hade varit borta i någon timme. Med den tanken i huvudet gick jag tillbaka till mina föräldrar. Berättade allt som hade hänt. Och sedan kom Aisha och hennes föräldrar tillbaka till oss. Slog sig ner och våra familjer började bekanta sig med varandra. 2 saker som Aishas föräldrar berättade var att 1. De kom från en rik familj. Och 2. Det var väldigt farligt för ett rikt barn att vara ute ensam utan någon vuxen. De hade nämligen större risk att bli kidnappade och man begär stora summor av familjen. De hade också större risk att bli rånade, misshandlade, våldtäkta. Ja, av vem tror ni? Vem är det som gör alla dessa hemska saker? Vem tror ni som alla rika människor är rädda för? De fattiga människorna såklart. Jag blev förvånad för andra gången den dagen. Jag visste inte att de blev så här beskyddade. Sedan började jag förstå varför Aishas föräldrar tog allting så allvarligt. De var rädda att dessa saker skulle hända deras dotter. Sedan insåg jag det var farligt att vara rik. För är man rik i Afrika, då bor man i stora hus med höga staketer. De har egna säkerhetsvakter, egna hembiträden. De kan köpa precis vad de vill. Men de är inte lyckliga för det. Barnen i dessa familjer måste ständigt ha vuxna och säkerhetsvakter runt omkring sig. För att de ska vara säkra på att ingenting kommer att hindra dem.
De måste till och med ha det mitt på dagen, till och från skolan. Aisha berättade en hemlighet för mig. Hon berättade att hon drömde om ett liv utan någon vuxen. Jag menar, utan att ha någon vuxen runt omkring sig. Utan någon säkerhetsvakt. Ett liv där hon kan göra vad hon vill. Kunna ha det roligt. Men framförallt kunna känna sig trygg. Aisha drömde alltså om ett bättre liv. Med en ljus framtid. Och om inte Aisha känner sig trygg. Hur tror ni då alla fattiga barn känner sig? Enligt UNICEF så föds flera miljoner barn på gatorna varje år. Det finns barnsoldater i Afrika. Det finns slavarbetande barn i Asien som tvingas flatta mattor från väldigt tidigt på morgonen till väldigt sent på kvällen. Det finns gatubarn i Brasilien som ständigt jagas av poliser. Och det finns hemlösa barn i Europa som fryser ihjäl för att de inte har kläder som värmer dem nog. Jag började undra, vad är det dessa barn drömmer om? Kan det vara så att de också drömmer om ett bättre liv? Precis som Aisha. Kanske drömmer de om att kunna gå i skolan och slippa arbeta. Kanske drömmer de om att kunna sova istället för att jagas av poliser mitt i natten. Kanske drömmer de om att kunna leka istället för att kriga. Så, här ser vi att oavsett vilket land barnen kommer från, hur rika och fattiga de är, vilka familjer de är födda i, alla är barn och ungdomar som drömmer om ett bättre liv och en god, ljus framtid. Efter att jag kom från min Afrikaresa började jag tänka på hur jag har det som ung i Sverige. Det är ingen hemlighet att jag också drömmer om ett bättre liv. Kanske inte en framtid där jag slipper jagande poliser. Eller någon framtid där jag slipper säkerhetsvakter. Utan en framtid där jag har det bra. I framtiden vill jag bli journalist. Anledningen till det är för att jag älskar att skriva. Jag har alltid gjort det sedan jag var liten. Jag minns att jag ser massa berättelser om allt möjligt. Skrivandet är inte bara är roligt och avslappnande för mig. Men det ger mig också chansen att kunna påverka och förmedla budskap som jag tycker är viktiga. Under ett år skriver jag för Graffiti, som är en ungdomsredaktion i GP. Jag lärde det året var det mest roliga och lärorika året i mitt 14-åriga liv. Jag lärde mig så mycket nytt. Fick träffa många roliga personer. Men framförallt fick jag chansen att kunna påverka och förmedla budskap som jag tycker är viktiga för de cirka 600 000 läsare som GP har. Så, efter min Afrikaresa, efter att mött Aisha, efter att läsa om alla dessa fattiga barn, märkte jag en sak. Alla är barn och ungdomar som drömmer om framtiden. Oavsett om de heter Aisha och går till skolan med säkerhetsvakter. Eller om de är ett barn i Asien som tvingas fläta mattor dygnet runt. Eller om de heter Selma och lever i Sverige. Alla är barn och ungdomar som drömmer om ett bättre liv med en god och ljus framtid. Tack för att ni lyssnade.